God morgon allesammans! Välkomna ska ni vara. Kom gärna lite närmare om ni vill. Det finns flera bord här framme också. Ni kan ställa er och luta er mot dem om det behövs. Jag ska börja med att tacka de av er som var här igår. Och det är huvuddelen för en fin dag tillsammans. Jag ska väl också passa på att hälsa eventuellt nyanlända välkomna. Jag vet att vissa har ju försvunnit sedan igår. De är tvungna att gå vidare och göra annat. Men det har faktiskt kommit till nya deltagare i dagens övningar också. Och de hälsar vi förstås varmt, varmt välkomna. Vi ska inleda lite grann med att prata vision. För det gjorde vi var inne på det rätt mycket igår. Visionen för kulturmiljöarbetet, redovisningen som vi ska göra till regeringen i mars. Och med mig på scenen har jag nu några centrala personer i det här arbetet. Jag har till att börja med Lennart Johansson som är länsråd på Länsstyrelsen i Kronobergs län. Och jag har Lotta Boss och Karin Altenberg som representerar Riksantikvarieämbetet och vårt projektteam som jobbar med det här regeringsuppdraget då. Varmt välkomna ska ni vara. Tack. Igår, vi pratade väldigt mycket igår och fick höra väldigt mycket igår om de samhällsförändringar som vi är inne i och hur vi reflekterade över hur det på olika sätt påverkar då kulturmiljöarbetet och kulturarvsarbetet. Och hur det ger oss nya utmaningar på olika sätt att ta tag i. Jag tänkte börja med att fråga dig Lennart, vad tar du med dig ifrån gårdagen? Ja, framförallt så var det väldigt många olika intryck på olika nivåer. Från den väldigt höga övergripande nivån och sen bröts det ner till berättelser från skogen och hur man kan uppleva vårt kulturarv där. Det jag bland annat tog med mig och fastnade för är att vi kan förhålla oss också väldigt hälsosamt till nationalstaten och hur viktig kulturarvet, kulturarbetet är för den sociala hållbarheten, alltså väldigt stor betydelse för en hållbar samhällsutveckling, en drivkraft för individen och i det sociala sammanhanget. Det tar jag med mig. Ja, tack Lennart, jag drar samma slutsats. Det här med att bygga ett samhälle som håller ihop, där menar jag att där är kulturarvet och kulturmiljöarbetet en oerhört viktig del, ett oerhört viktigt bidrag till det arbetet framöver. Det här visionsprojektet det driver vi ju tillsammans, Riksantikvarieämbetet och landets 21 länsstyrelser. Du Lennart är ju då samordningsperson och kontaktperson och lite spindeln i nätet för det arbetet på länsstyrelserna. Sen gör vi det också naturligtvis i bred samverkan med många andra aktörer. Många av er som finns här idag som ska delta i arbetet. Vi har haft många möten av olika slag och träffats och pratat om de här frågorna så att vi har hunnit en bit på vägen. Jag tänkte fråga dig igen Lennart, det här visionsarbete. Hur ser ni på länsstyrelserna på visionsarbetet som ett verktyg för att nå resultat? Det är verkligen ett bra verktyg för oss. Alltså, vi har ju i grunden i vår instruktion och haft i många, många år att vi ska se till att alla nationella mål som är inom de sakområden, och det är nästan alla departementsområdena som vi jobbar med, slår igenom regionalt, lokalt, kommunalt. Och vi ska ju också främja utvecklingen då i länet genom tillväxt. Och nu får vi alltså en vision på kulturen efter de nationella kulturmiljömålen som är helt användbar. Så tydligt är det nämligen inte inom alla departementsområden eller sakområden. Så jag ser det här som en stor möjlighet för länsstyrelserna, ledningarna, chefspersoner att faktiskt bedriva ett ännu bättre tvärsektoriellt arbete eftersom det här slår igenom i alla sakområden. Så den visionen kommer att vara mycket, mycket värdefull för länsstyrelserna. Bra, tack. Lotta, Karin, ska ni berätta lite grann om det här uppdraget och kanske framförallt om vad som har hänt i projektet? Vad har vi gjort under den här tiden? Ja, precis. Det här är ju ett regeringsuppdrag, som sagt, och det kom 2014. Och uppdraget det handlar om att ta fram en samlande vision för hur kulturmiljöarbetet bör utvecklas och vilka resultat som ska uppnås till 2030. Och de nationella målen för kulturmiljöarbetet, som NALCAN, som ett rinnande vatten,
är ju utgångspunkten för det här. Och det är väldigt viktigt att poängtera också att det här ska göras återigen tillsammans med Länsstyrelsen och i bred dialog med kulturmiljöarbetets aktörer. Och det är precis därför som vi står här idag. Den här visionen, den ska peka ut en riktning och ange ett önskat tillstånd i kulturmiljöarbetet. Och vi kan säga också att det är inte en handlingsplan och det är inte en strategi. Utan det är först egentligen efter mars 2016, vilket är då vi ska leverera här till regeringen. Det är först då som jobb börjar på allvar. Och på de här workshopen som vi kommer att ha idag, två stycken identisk, så ska vi prata just om det här, hur kulturmiljöarbetet bör utvecklas. Vi är ju just nu mätt upp i den här processen. Och det som har hänt hittills, som Lars var in på här, är ju att vi har haft ett antal dialoger och diskuterat utmaningar och utvecklingsområden i kulturmiljöarbete. Och vi har också analyserat allt det material som vi har fått in. Och vi har också tittat på utvecklingstrender i samhället i stort och omvärldstendenser som på olika sätt påverkar kulturmiljöarbete. Och det tänkte jag att Karin skulle få berätta lite mer kring, lite kort, vad vi har haft som utgångspunkt. Mm. Den här analysen då, den tangerar väldigt mycket av det som det talades om här på höstmötet igår. Men kortfattat så kan man väl upprepa då kanske att idéer och information rör sig i en allt snabbare takt över världen. Och att det påverkar hur vi upplever tillvaron och det sammanhang som vi befinner oss i. Och den här processen eller rörelsen är både homogeniserande eftersom vi får i allt större utsträckning tillgång till samma impulser, men det är också heterogeniserande eftersom vi rör oss över gränser. En annan utgångspunkt för arbetet eller för analysen är att samhället karaktäriseras av mångfald. Och så har det alltid varit, det har alltid funnits en mångfald av människor i alla kontexter, i alla grupper och i samhällen. Kenan Malik sa igår att the world is a messy place. Och det har det kanske också alltid varit. Och då har man i olika tider haft olika metoder eller sätt för att hantera mångfalden i samhället. Och de senaste 20-30 åren så har mångkulturalismen varit en politisk process för att hantera mångfalden. Och Kenan Malik pratade ibland att igår om att vi nu rör oss mot lite ifrån det här med representativitet och risken med att dela in människor i grupper eller kulturella enklaver. Bantuland som han kallade det. Och istället så rör vi oss mot ett slags engagemang, eller vi bör sträva mot ett engagemang för olikheterna, att utforska det som är annorlunda och att egentligen skapa vi genom utforskandet. Och här menar vi då att kulturmiljöarbetet har en stor potential och egentligen en central plats, för genom att bevara och använda och utveckla spår från historien, alltså kulturmiljö och kulturarv, så erbjuder vi förutsättningar för alla människor att kulturarv, att förhålla sig till eller interagera med det förgångna, med kulturarvet. Och det vi erbjuder människor då är egentligen ett sätt att utforska olikheter, det som är annorlunda, för att bättre förstå samtiden och skapa gemenskap och tillit i nuet. Så det här är väl egentligen den utgångspunkt som vi tillsammans har tagit fram, väldigt kortfattat, den analys och utgångspunkt som vi tillsammans i olika arbetsgrupper har tagit fram för att skapa de gemensamma målbilder som vi ska prata om idag. Och vi ska prata om dem idag utifrån en ganska konkret frågeställning så småningom in i det här rummet under workshopparna.
Just det, tack för det, Karin. Det bara slog mig, du nämnde ordet kulturarv och det dök upp igår också. Jag hade lite diskussioner igår kväll. Jag tror det var många som noterade det här, men det är ett nytt begrepp så där i luften. Jag fick frågan, ja, men är det här någonting som Riksantikvarieämbetet nu ska liksom plantera in i arbetet så uppifrån och ner och lite formellt och så? Jag sa nej, det är inte alls det är frågan om, utan det är väl mera så att kulturarv har ju kommit och dykt upp. Det är väl egentligen faktiskt Kesa Mahmood på Riksantikvarieämbetet som har uppfunnit begreppet, om man får säga så. Men sen har ju det begreppet kommit och på olika sätt användas, därför att jag tror att det fyller någon sorts utrymme. Det är ju ett verb, det är ju ett aktivt begrepp som berättar om hur just vi som människor förhåller oss till någonting och interagerar med någonting. Det finns ju liknande begrepp, tänker jag, som är substantiv. Historiebruk och kulturarvsbruk som vi är lite mera vana vid. Så att på frågan om det är så att kulturarv är någonting som Riksantikvarieämbetet nu härmed introducerar och liksom lägger på bordet och vill att alla ska använda, så är svaret nej, inte nödvändigtvis. Men känn på om det är så att begreppet fyller en funktion. Om det är så att det passar in i språket, utvecklas ju hela tiden. Det gäller ju många ord och så. Vissa ord försvinner, nya kommer till. Finns det behov för nya ord, då fastnar de och stannar. Finns det inte behov för nya ord, då faller de bort och försvinner. Och vi får väl se vart kulturarvet tar vägen. Jag noterar ju bara att den redan har börjat dyka upp i statliga offentliga utredningar och så. Och börja få fäste där. Så att, men låt oss se vart kulturarvet tar vägen. Det är väl vi tillsammans som bestämmer om det är relevant och känns viktigt och bra att använda eller inte. Helt enkelt. Så, när det gäller själva processen så är det ju, som jag var väldigt mån om att påpeka igår också, det här är inte på något sätt att vi är färdiga med processen. Dels har vi ju en bit kvar på uppdraget. Det vi ska göra tillsammans nu under den här dagen är en viktig bit i det. Men inte ens när vi levererar uppdraget till regeringen i mars så är det slutet på någonting. Utan det är ju tvärtom, det är en viktig milstolpe förstås. Och det är ett viktigt underlag som går in till regeringen som har bett om det här. Och som vi hörde då kulturministern igår säga att det här blir ett viktigt inspel till arbetet med en ny kulturarvsproposition. Men för vår del är det ju också samtidigt startskottet för nästa led i den här processen då. Och det tycker jag är viktigt att komma ihåg också. Att det här är verkligen inte slutet på någonting. Det är ett delmål, men det är också början på nästa del i processen. Vi har ju valt att jobba med begreppet målbilder. Vi försöker ju nu bygga gemensamma målbilder kring ett antal sådana här teman då i kulturmiljöarbetet. Och vi har tagit fram då tillsammans i väldigt bred samverkan, vill jag säga redan nu, tillsammans med många av er här, har vi gjort ett förarbete inför det här och tagit fram 4 förslag till gemensamma målbilder. Och de här målbilderna anger då ett önskat tillstånd i kulturmiljöarbetet 2030. Och de riktar sig, som Lotta sa, också till kulturmiljöarbetets aktörer i bred bemärkelse. Målbilderna kommer att diskuteras av er som har anmält er till den här visionsworkshopen. Och jag hoppas förstås också att alla ni som går på andra seminarier på något vis ändå ska kunna bära med de här målbilderna och kanske diskutera och fundera, reflektera kring dem under dagen. Och självklart är alla inspel kring de här målbilderna välkomna även efter att den här konferensen är slut. Det är bara att ta kontakt med Lotta och Karin, sekretariatet här, så ska vi naturligtvis ta om hand de synpunkterna och också kunna föra en viss dialog kring innehåll och annat. Vad säger ni? Ska vi gå igenom de här 4 lite rappt sådär? Då börjar jag helt enkelt med att... Just det stämmer bra. Genom att ta den här första. Ett kulturmiljöarbete för social sammanhållning. Och då lyder det här förslaget eller utkast i målbild så här då. Att kulturmiljöarbetet erbjuder förutsättningar för var och en att förstå samtiden genom att det finns en mångfald av kulturmiljöer. Kulturmiljöerna är relevanta för människors utforskande av tillvaron och upplevelse av sammanhang. Och man kan väl säga att det här är själva erbjudandet och det svarar då på frågan varför kulturarv är viktigt. Det poängterar att det är här och nu. Kulturarv är inte
där och då, utan det är väldigt mycket här och nu. Och vad behöver då till för att vi ska kunna uppnå en sån här mångfald utav kulturmiljöer? Lennart? Ja, vi kanske behöver ändra arbetssätt, förhållningssätt, tänkesätt lite grann. Få fler aktörer, då tänker jag mycket på Länsstyrelsens andra sakområde och politikområde. Alltså det vi kallar ett effektivt kulturmiljöarbete. Och det ser ni också där nu, ja. Och det innebär att kulturmiljöarbetet är integrerat i alla politikområden. Samverkan är väl utvecklad, roller och uppdrag är väl kända. Och alla tar sitt ansvar för att just kulturmiljöarbetet ska då kunna utgå från demokratiska principer. Mm. Ska vi gå vidare och ta de andra? Vi kör i tur och ordning här. Mm. Varsågod. Den nästa målbilden har vi kallat för ett kulturmiljöarbete för ett pluralistiskt samhälle. Och det lyder så här: kulturmiljöarbetets aktörer är aktivt engagerade i utvecklingen av ett inkluderande samhälle. Aktörerna är medvetna om konsekvenserna av kulturarvandet och bidrar till en samhällsdiskussion om etiska värderingar rörande vilket Sverige vi vill ha och lämna efter oss. Och om den tidiga målbilden handlade om hur systemet bör vara utformat, så handlar den här målbilden om hur alla vi som arbetar med kulturmiljö bör agera och vad vi behöver vara medvetna om och vilken gemensam förståelse vi behöver sträva efter. Och det låter ju fint, men hur ska man då mer konkret få till det här? Lotta? Jo, vi behöver ju också vara lite offensiv, och vi behöver inte enbart att göra rätt saker, utan vi behöver ju också göra dem på rätt sätt. Så det sista förslag har vi kallat ett offensivt kulturmiljöarbete. Kulturmiljöarbetet är väl genomlyst och processerna är enkla att förstå för alla. Förvaltningen är offensiv och kreativ och bidrar till delaktighet och öppenhet. Exakt. Nu står det i mitt manus här att ska vi inte låta det här gänget reflektera lite grann? Samtala med varandra i 5 minuter, vänder till någon som står nära eller forma en liten grupp och vi kör, vad sa man? Bikuper, säger man inte det? Så. Ja, bikuper. Eller trikuper. Trikuper kan det vara också. Det går jättebra. I några minuter. Det låter verkligen som att vi har en hel del att prata om tillsammans även under den här dagen. Lennart, är det någonting du vill skicka med inför den här dagen? Ja, först och främst ta vara på tillfället. Jag tycker det är en fantastisk möjlighet som ni jobbar. Alltså bjuda in så här brett i dialog under så lång process. Innan en vision är klar och färdig och regeringen har tittat på den. För att då blir den enklare att göra förstått och göra pedagogiskt meningsfull också för de som inte jobbar så direkt och så mycket med kultur, så de kanske dagligdags sitter och tänker på de här frågorna. Och det tror jag är jätteviktigt. Och de som var med igår har ju väldigt många inspel på olika nivåer och se hur viktig kulturen är för samhällsutvecklingen. Alltså se det som en drivkraft och en utvecklingskraft. Och jag tror, jobbar man så kan man också i sina respektive organisationer få en stor förståelse för hur viktigt det här är. Sen måste man kanske alltid påminna det, men kom ihåg att det är ett gemensamt arbete. Så jag vill helt enkelt bara säga att ta vara på tillfället och det här stora sålet. Låt det brytas ner i lite mindre grupper och tänk vidare så att visionen blir lätt att förstå och användbar för alla. Ja, jag uppmanar till konstruktivt tänkande faktiskt. Jättebra, Lennart. Tack för det. Lotta, vill du avrunda och avsluta? Ja, ni som har anmält er till workshopen kommer ju att fortsätta att diskutera det här lite mer konkret. Och jag vill också passa på att säga att det finns plats kvar, framförallt på den första workshopen. Så för er som ännu inte har varit tillfälle, pass på att gå på workshop nummer 1 som börjar klockan 11 och den andra börjar klockan 13. Och som sagt, all är ju självklart välkommen att ta kontakt med mig och Karin
Och ja, nu är det snart dags för er att börja på att ta plats på de seminarier som ni väljer att gå på det här första passet. Och seminarier börjar ju kvart i, men jag vill uppmana er att vara på plats i god tid. Ha en jättetrevlig och givande dag, ska jag säga. Låt oss säga att vi är där. Och visionsworkshopen är i det här rummet. Just där, E5. Tack.